för din rätt. Jag heter Stefan Löfven och jag är förbundsordförande i IF Metall. Jag heter Mona Sahlin och jag är partiordförande för Socialdemokraterna. IF Metall arbetar politiskt och fackligt politiskt därför att det är så mycket beslut som tas i våra demokratiska organ, i fullmäktige, i kommunen, i landstinget och inte minst i riksdagen, som påverkar oss. Och vi kan påverka vårt förhållande direkt till arbetsgivaren genom avtal. Men alla saker som påverkar oss kan vi inte hantera med arbetsgivaren, utan då måste vi in i de politiska församlingarna och ta del av de besluten, påverka dem så att det blir till fördel för löntagarna. Facket är solidaritet. Facket är att tillsammans med andra kämpa för inte bara sina egna villkor utan också andras villkor. Facket är att inte kunna dumpa lönevillkor utan hålla uppe rättigheterna. Det är facket. IF Metall kan absolut påverka i politiken och vi gör det genom att vara aktiva och vi formar våra politiska beslut som IF Metallare utifrån vår vardag, våra medlemmars behov. Men vi tar de politiska besluten med oss in i politiken. Vi är engagerade, vi är många som kan vara medlemmar i det socialdemokratiska arbetarpartiet, föra fram vår uppfattning och också få gehör för vår uppfattning om industrijobben, om betydelsen av social trygghet. Det är helt klart så att vi kan påverka, vi är många. Om vi står utanför, då påverkar vi ingenting. Men när vi är med så kommer vi att påverka. Och det syns också på Socialdemokraternas program att vi har varit med och påverkat det. Facklig politisk samverkan är basen för arbetarrörelsen. Det är ju vi, Socialdemokraterna, partiet, och det är facket, det är arbetarrörelsen. Om vi ska driva igenom förändringar, och det har vi verkligen gjort i Sverige, då måste man både göra det genom kamp ute på arbetsplatserna och kamp i riksdagen. Det är så vi har gjort Sverige till ett starkt och jämlikt land och det vill vi fortsätta med. Det är självklart för mig. Den viktigaste frågan i valet är jobben, att vi har jobb att gå till. Alla löntagare vill kunna försörja sig själv. Jag har själv minne från när min pappa var arbetslös, hur arbetsamt det var. Jag har minne från en kort arbetslöshetstid själv som blev bara en månad, tack och lov, men tillräckligt jobbig. Och jag har sett folk i ögonen som har blivit arbetslösa och den oro som man känner. Alla vill ha ett arbete och kunna försörja sig själv. Och därför är jobben det allra viktigaste. Valet kommer att avgöras av jobben och jämlikheten. Vill vi ha politik som medvetet vill öka klyftor och göra ekonomisk vinning till den enda drivkraften? Eller vill vi ha en politik som investerar i det som bygger Sverige starkt, rättvist, tillväxtskapande? Det är skiljelinjerna i årets val. Det är en stor skillnad mellan de politiska alternativen. Nu har det blivit två block här och det är en väldig skillnad, inte minst vad gäller människosynen. Där den nuvarande regeringen har varit tydlig med att de tror inte att människor vill arbeta och därför så ska man plågas med låg arbetslöshetsersättning. De tror inte att människor egentligen är sjuka och därför ska man tvingas tillbaks till arbete fast man inte kan. Oppositionen med Socialdemokraterna spetsen tror att människor vill arbeta och därför vill ge mer stöd till människor som är arbetslösa. Både ett ekonomiskt stöd som man klarar sig under arbetslösheten men inte minst ett stöd för att komma tillbaks i arbete så fort som möjligt. Både från arbetslöshet men också från sjukdom. Det är en stor skillnad mellan politiska alternativen när vi pratar om jobben. Där regeringen, den nuvarande borgerliga, har låtit bli att stötta industrin utan den har förklarat sig på egen hand medan andra länder har satsat på industrin och vill stödja industrin. Där är vårt oppositionsalternativ med Socialdemokraterna spetsen tydlig på att det ska finnas ett samhälleligt samarbete med industrin så att vi faktiskt säkerställer industrijobb också i framtiden. Industrin betyder så oerhört mycket. Betyder mycket för sysselsättningen i industrin. Betyder kanske ännu mer för sysselsättningen i småföretag runt omkring industrin. Och betyder väldigt mycket för svensk ekonomi. Eftersom så mycket av exportinkomsterna som bygger upp möjligheten till välfärd kommer just ifrån industrin. Som socialdemokratisk politik måste börja och sluta med jobben i industrin och välfärden, för de hänger ihop. Så vill man ha politik där verkligen industrin är basen för jobb och tillväxt i Sverige, då måste det vara en socialdemokratiskt ledd regering och den vill jag leda.